Fuck off-kapital kallar man det ibland för idag. Ja det hette ju inte 94 när jag ja. <laughs> pluggade på Stockholms universitet men det är ja. helt rätt, det är det ja. man vill ha, man vill ha valfriheten. Jag, jag gillar verkligen att du säger det, för det är också det vi försöker hela tiden skicka med eh, lyssnarna, att möjligheter som börsen faktiskt erbjuder. Och jag vill ju argumentera för att man inte har råd att inte investera idag. Mm. För om du inte gör det, du går miste om så mycket potential och avkastning Uh, och framförallt alla andra som då investerar kommer ju att ha mycket mer avkastning och potential än vad du har. Mm. Uh, så Kul att höra att du fick upp det, fick upp ögonen för det så tidigt. Var det någon specifikt specifik som intresserade? dig? Pratade ni mycket hemma? Nej, faktiskt inte. Utan om, man, om, om man går tillbaka till 90-talet så kom vi ihåg att jag hade ett väldigt högt ränteläge. Mm. Så jag är otroligt tacksam för mina föräldrar. för de fanns massa olika certifikat och sånt som du kunde stoppa pengarna i som ändå gav 10 avkastning kanske på fem år eller det, tre år. eller någonting sånt någonting Då får man ju säga att det var i princip riskfritt. så ja. att Jag hade i alla fall med mig en, en buffert hem. men Sen så, så landade jag ett jättebra första jobb med, med en hög första lön. Så att, utifrån det så har jag ju sparat själv sen. Men då var du ganska självgående i att försöka utforska det? Ja, men jag har ju också alltid dragits lite åt, åt det som verkar svårt eller som svårt och intressant, alltså kombinationen. Alltså då var det ju extremt mansdominerad värld och det är klart att jag, jag blir ju taggad av sånt. Jag gillar ju den typen av utmaningar. Någonting som väldigt få vet ju är att jag har hållit på fyra år med frivillig befälsutbildning inom flygvapnet innan det här. så att Min första tanke var ju faktiskt att jag skulle bli officer, så att det var en helt annan bana sen som Oj. Eh, och vad, Utmaningen säger du, eh, är det därför också då du har fastnat med börs? För att det är en utmaning som man inte riktigt kan knäcka. Eh, för mig personligen i alla fall, det är det som också attraherar. Det. Du kan aldrig riktigt förstå vad börsen kommer att erbjuda. Nej, men Jag kan ju säga så här, jag tycker ju optionsvärdering fortfarande idag är en utmaning. Black and chose är ju lite knepig även om jag liksom har modellen och byggt den själv. Så att det är klart att det finns, det finns en utmaning i det här varje dag. Dels har du siffrorna, eh, dels har du psykologin. Sen ju, har du människorna framför allt, för en här boken plockar ju upp det här med människor och mänskligt beteende och det är det som är så svårt att förutsäga. Ekonomi vill vi gärna säga att det är någon form av vetenskap, men mm. det är någonting som vi människor helt har, har liksom skapat själva. Det är ju inte som de naturvetenskapliga ämnena eller teknik till exempel. Nej men verkligen. Eh, häftigt att höra resan och drivkrafterna för dig. Eh. För det är ju som sagt en väldigt fortfarande tyvärr väldigt mansdominerad eh, bransch. Nu har den ju blivit betydligt bättre än sedan 90-talet. Eh, men, men det vi behöver liksom utmana det och förändra liksom, strukturerna. Eh, men För att återkoppla till då som ämne. Hur har du, nu hoppar jag lite framåt här. men Hur har du undvikit att bli för girig? För jag menar, du gillar utmaningar. Det är lätt att bli då för girig. För, för mig det är det här vi ska försöka vrida och vända i det här avsnittet. Girighet blir ju när det kopplas från, från en eh, normalt rimlig förhållningssätt till pengar som drivkraft. Eh, det är för mig girighet, när det blir eh, på andras bekostnad. Mm. Eh, hur, hur har du själv liksom jobbat med girigheten under din karriär och din för, också privata investeringskarriär? Ja, men du måste väl försöka hålla den här linjen om att du är långsiktig. Mm. och jag menar, det, det är klart att om, om tiden rinner iväg, om man är 70, så kanske man inte kan ha den här långsiktigheten. Och har man inte sparat innan så blir det ju svårt att ta igen det. Och då kan jag också tänka mig liksom att det, det finns en viss frestelse att allting ska gå så mycket snabbare. Men har man hållit på att spara sen man var i 25-årsåldern så tror jag att man har bättre förutsättning att hålla sig till, till grundreglerna. Och för mig så har det ju varit att försöka ha någon form av basportfölj och sen så kanske från tid till annan då plocka in en del, del krydder. Och men En del har ju gått bättre och en del har ju gått sämre. Mm. Jag, men, jag kan ju konstatera liksom att jag sålde ju Connecta i IT, precis innan IT-kraschen på all time high. Oh. Och då kände jag med, men ja. De tre veckorna som följde när jag hade sålt, då gjorde de ju nya förvärv. Om ni kommer ihåg så var det ju förvärvsdrivet mm. då och då, då varje förvärv så brukade aktien ticka upp en 10 till och då det sista förvärvet de gjorde där var ju i England. Och Då hade jag så stor ångest över att oh, nu gick jag miste om ytterligare 20 kronor per aktie. Mm. Men sen i efterhand så visade det sig att jag hade ju verkligen sålt på all time high. Men det var ju länge sedan och det kan jag säga fortfarande så är det min bästa aktieaffär. Så att alltså, det här med att gå in och ur, det, det, ska man liksom, det är svårt att göra. Att man ja. håller en, stora portföljen ganska intakt. håller med dig helt och hållet. Men du kollade på aktien ändå efteråt. Är det, gör du ofta det med dina, aktieaffärer, dina privata aktieaffärer? Ja, ja, ja absolut, ja. särskilt de när jag, när jag vet att det går bra. De som har gått mindre bra, de tittar ju inte på. Det, blir <laughs> det är bara, då, då tar jag med mig, okej det där kanske inte var så bra och så får man ju gå vidare. Ja, men de som går bra efter att du har sålt, de grämer och det är, liksom, det är lätt att man kollar på dem. Mm. Så här, Jag man är ju människa, så man gör ju det också. Det, det liksom går ju inte att gå, inte tänka tanken, fan, jag hade att ha så många fler tusen lappar mm. på kontot. Uh, men jag försöker konstant påminna mig själv om att de man har sålt och de man har gått vidare, har man gått vidare. Mm. Uh, och det kan man då applicera på fler saker än bara aktier i livet. Mm. Uh, men det är svårt det där, att släppa historien, att släppa det och gå vidare. Ja, och frågan är om du alltid ska göra det. Det finns ypperligt bra aktier som till exempel Volvo, Electrolux och den typen av traditionella bolag som har konjunkturella mönster som är väldigt lätt förutsägbara. Om du har varit med i två-tre kriser eller konjunkturuppgångar mm. och nedgångar då, då är det ganska lätt att tajma in så här när det är köpläge och när man kanske ska mm. kliva av. Sen kommer du aldrig att tajma liksom botten och toppen. Nej.